lille bak. Kom. Sådan der, ja. Dygtig. Jeg er lige på kanten, Jan. Hvor er du? Okay. Nej. Okay. I hvert fald helt nye, de her fucking jord, han er kommet med. Hold kæft. Det er nul og let, så sætter lige sæden på den anden med det samme. Bare så hun ikke spiser. Ja, ja. Tredje. Lige fast i den der, så den ikke bliver våd. Ja. Det så har de alle mulige lort siddende i munden. Jeg tror, det er Asbjørn. Der er ikke mange, der kommer stærkt til sidst. Det er som om banen er meget let. Åh, oh, herre Asbjørn, de kommer stærkt til sidst, tro mig. Når det er hårdkringen, så ved jeg ikke, hvad der er. Så, ud med den der også. Den vej. Top
der beder kopper. Ja. Få hende til at slappe af. Okay. Hold pisken lidt i venstre. Hun kan godt lukke lidt ind. Så hun sidder lidt. Hun kan lidt nogle gange gå lidt på den højre der. Men når du så på højre er fri, så er der ikke noget. Ja, altså du ved, så hun læner jo ind i banen. Så nu har okay. pisken lidt i venstre også. Ja. Oh baby. Yep. Nice and steady. Godt langs. Det var godt. Bare kan der ned stille og roligt bag ved den der, Olle. Den tioran hon har dock en mur av hästar framför sig när vi svänger in för upplopp med 12 Semiramis, 15 Labjuero och 4 Bonoage där framme. Men nu kommer de från alla håll i mitten av fältet, 3 Queen Rouge och 8 Candy Flower. Kom nu, Oliva! Kom on, son! Kom on, Ali! Kom on, son! Race Fisher, jag försöker det går inte. Det är nummer 3 Queen Rouge on the Wilson. Grattis. Tack så mycket. Startar du svensk derby? Yes. Ja. Hur känns det här? Det är en lättnad. För när hon är så stor favorit så tycker jag att det förs lite press. Men jag är mycket nöjd. Åh, vad är det vilt? Ja. Thanks a lot. Hey, mommy. Oh, well done, son. Ah, there you go. På Jägersros underlag. Hon har bevisat att hon har hårdheten. Vi är i svensk derby nu på Jägersro den 14 juli. Jag hade funderat på det innan idag, men sånt som gick idag så kan jag nästan inte ha ett väl när jag kommer med henne. Så hon får försöka såklart.